get in. Come on, sir. King 150. Yep. Höger 2 plus 50. Höger 4 i vänster 3. Omgående höger 4. Vänster 3. Öppnar och lyfter 2. 50. Höger 2 plus. Höger 3. Nyper något. 40. Höger 4. 80. Tapp. Höger 2 plus. 50. Höger 2 plus. 80. Vänster 2. Öppnar. King 150. Yep. Vänster 3, 40. Yep. Varning. Höger 2, minus. Vänster 1, plus. Öppnar. Höger 3, 60. Vänster 3, 40. Kom igen. Höger 2, 80. Kom igen. Vänster 2, 80. Kort. Höger 1. 70. Vänster 2 minus. Höger 1 plus 70. Vänster 4. Tapp. Höger 4 i vänster 3. Höger 4 70. Hopp. Höger 2 plus. Vänster 2 plus. Hopp. King 120. Japp. Kort vänster 2 i höger 2, 70. Oh jävlar.